Jo, när det gäller hur surströmming har uppkommit så finns det flera gissningar. Därför att salt har man ju alltid använt både när man saltar in kött och fisk. Jag tror att under Gustav Vasas tid när han hade det så kallade saltkriget med Hansan. Hansan som levererade till exempel salt ifrån Medelhavet till Sverige och även andra varor från Europa och längre söderut. Så blev saltpriset så högt så fiskarna hade inte råd att köpa så mycket salt som det behövdes för att göra saltströmming. Det går åt ungefär 3 gånger så mycket salt till saltströmming som till surströmming. Och då tog de mindre salt och då satte strömmingen igång och jäsa. För surströmming är inte sur utan den är jäst. Den är fermenterad. Och från början så var det säkert något dåligt mellanting mellan dålig saltströmming, jag vet inte vad. Men de var ju så illa tvungna att äta den där i deras näsor illaluktande fisk. Pappa han brukar säga det att surströmming och parfym doftar, allt annat luktar. Och jag håller med. Surströmming doftar verkligen, ja. Min farfar, eller rättare sagt hur många generationer som helst tillbaka i tiden, så har de gjort både surströmming och saltströmming. Och då hade de ju inte några burkar, plåtburkar, utan den här är alldeles nygjord. Den här har jag gjort på Ulvön. Jag fick den nu när jag var ute i helgen. Vem har gjort? Det är Ulvökaggen, det är Ulvö museum som har gjort den här, som ska sälja den till turister. Och så fick jag en sån. Då gjorde de såna här små träkaggar själva som rymde mellan 1 och 2,5 liter. De gjorde den på vintern och så fiskar de på våren när strömmingen leker. Det är den lekmogna strömmingen som man använder till surströmming. Och så la de in surströmming i sådana här, men de hade även fjärdingar, alltså större tunnor som de sålde. For in då till olika höstmarknader och sålde. Och min pappa, Fridolf Nordqvist, han fortsatte att göra sådana här tunnor som han sålde till turister. Bland annat så har jag en lampa som han har gjort utav en sån här kagge. Och lampskärmen gjorde mamma då utav sjökort. Och sen gjorde han en ölkagge. Då la han omkull den och köpte en dyr kran. Och så gjorde han en ställning. Och så gjorde han paraplyställ och bastubyttor med samma idé. Efter det att han hade lagt ner salteriet, eller rättare sagt lämnat över salteriet till mig. Pappa han var ute på de sju haven och seglade med segelskuter. Han var född 1897. Och 1932 kom han tillbaka till Ulvön. Och då satte han igång att tillverka surströmming. Och så sen 1974, jag trodde nämligen att min äldre bror Bengt-Olle skulle ta över surströmmingssalteri. Så jag utbildade mig till barnsköterska förskollärare för jag trodde att jag var dömd till ett liv inne på fastlandet. Men så kunde jag då 1974 så kom jag ut, det var 2 år innan pappa dog. Så tog jag över salteriet och hade det i 10 år. Och Ulveprinsen var det varumärke som vi hade, en blåvit burk. Och min pappa kallades för Ulvekungen. Och det var mycket därför att han var med i olika kommittéer och han var med och startade Gävlefisk, den här fiskarnas försäljningsorganisation och så vidare.